Hallå på er! Var det dags igen? Ja, ute och kollar på sälen här. På väg hem för kvällen. Jag vet inte om ni ser det, men sommarsjön har faktiskt missat en rad. Varje drag. Han har väl haft några problem med bilden skulle jag tippa på. Ifall ni ser det, den här raden här, den saknas ju. Det är jag lite missnöjd med kanske. Sen har jag sett på flera ställen där att ifall ni ser det, raden missas. Det ser lite dåligt ut. Det är tråkigt, det ser ut så på bägge bitarna. Men jag har sett att det har varit misten på flera håll också, att han har svängt runt. Antingen så har han inte haft GPSen i, eller så har han svängt runt för någon sten eller så. Att det kan bli här någon kurva så att man missar lite. För att sovmaskinen svänger lite annorlunda, det är en sak. Men det har ju kommit upp bra i alla fall. Det här, det klagar jag inte på. Och en rad, det är ingenting som jag bryr mig om på det sättet. Det är ju gräsfröet jag är mest intresserad av. Och det är ju sått på hela. För det sås ju framför efter haven. Nu blåser det mycket. Jag hoppas micken tar upp att. Så att den tar ju efter haven och myllar ner. Men det ser ju ut så här med den där raden som saknas. Det är inte jättefint. Det är det inte. Himla hår. Måste åka klippa med. Man ska åka med det och så. Men jag tänkte vi åker bort till majsen. Så jag pausar här och återupptar då hörni. Hopp. Då är vi borta på flabben. Bit jag visar er samma dag som vi hade sått. Och här ser ni ju raderna med majs kommer upp. Hoppas jag. Den här kameran är lite knepig har jag märkt. När jag försöker visa. Jag måste vinkla han med så här när jag ska peka och sånt där. Och här var det ju vete för oss, om ni kommer ihåg. Och den här var väldigt hård och väldigt svårbearbetad nu. Jag körde ju den här ett par gånger extra. Men ser ni hur grönt det har blivit där borta? Det tycker jag inte är bra. Här måste vi vara lite tydliga med sprutning. Så att det inte kväver majsen så att säga. Men majsen har kommit upp fint på de flesta ställen här också. Och det, så vi hoppas ju på bättre skörd med majs i år. Men det tror jag nog att vi ska få. Vi kan ju gå ut och kolla här på kanallotten här ju, när vi ändå är här. Det här vi sådde vårkorn med insådd förra året. Och sen kom det ihåg att vi sådde rajgräs med insådd här sen. Men den är rätt så skaplig. Han ser bättre ut borta vid vägen. Det blir ju strängare här, det blir det ju. Ni ser här är ju fint gräs som har gått i ax. Eller? Vi har ju sett mycket hundexin som har gått i ax. Det är ju det att den har gått i ax för tidigt. Men det är ju fläckar här som det är då. Ni ser här. Här ligger ju gödseln fortfarande kvar här. Det tyder ju på att det inte har kommit tillräckligt med regn. Så det behövs ju fortfarande. Och det här ska inte vara i vallarna. Det är ju jävla ogräs. Nej, jag tänkte väl att jag skulle uppdatera lite på läget så. På säden och majsen och nu lite på vallen här också. Det här är ju en av de bättre vallarna. Trodde jag i alla fall. Nu när jag står här så är jag inte lika säker. Men han är nog tätare än vad man tror. Precis här verkar han vara lite hängig.
Här bortåt är det lite bättre, och det är håla där borta som det kallas, där är det mycket blötare. Och det här är ju min lilla pärla där ju. Den har ju sett i några videos, det har nu gjort. Jag har ju inte redigt visat upp den sådär jättemycket, men den är blå. Årsmodell 99. V70 GLT. Jag har ju monterat vinge på den. Och extra ljus har jag monterat där ju. Sen har jag ju ett lyse slockt här. Så jag måste fixa, för den måste ju besiktas senast sista juli. Och det är väl på tiden av att man gör. Och sen här bak här har jag ju bytt ut det här armstödet mot ett med fack och mugghållare. För det är inte standard på de här. Och sen har jag gjort ett annat smått och gott. Jag har bytt ut all innebelysning till LED. Jag har bytt ratt här med trä. Inredning med trä här ju. Sådär. Stora steg med CD-växlar och surroundljudet här ju. Så att jag har, den här har jag lagt pengar på. Han har gått 36 000 mil här. Och jag har väl haft lite planer på att byta bort den, men vad fan, så länge han går finns det väl ingen anledning till det, tycker jag. Jag tycker han går bra. Ja, så jag har satt i mätehus från R då. Så det är ju R-mätehus där. Det är blåa mätartavlor betyder det. Och sen sitter det Exeon-vid ledbelysning in under där. Så det ser fint ut på kvällen. Här ser vallen rätt så bra ut faktiskt. Tycker jag. Det är många som redan har tagit, men det är enligt mig alldeles för tidigt, för det växer fortfarande. Man behöver inte ut och stressa. Ekbacken här ser väldigt fin ut den också, tycker jag. Men det växer ju så sagt fortfarande. Vi vänder här inne. Ska vi se. Så. Nej, som sagt, det här var bara en liten uppdatering på läget av grödor och sånt. Ska jag rulla hemåt nu. Fixa till lite käk. Tänkte jag. Så att prenumerera inte, får ni redan, eller får ni gärna göra det redan nu. Jag börjar vara trött. Får ni gärna göra det. Gilla gärna videon. Och dela av det här, och är någonting ni undrar så, skicka iväg en kommentar. Jag försöker svara så fort jag kan. Jag tycker det är jätteroligt när ni ställer frågor och kommenterar och så. Så ses vi nästa gång, hörni. Hej!